Hej, Gustav på Coolcard här. Idag ska jag öppna ett startpaket med VM 2014 stickers. Det är alltså klisterbilder det handlar om. Klisterbilder samlas ju i alla möjliga sporter och vid alla möjliga tillfällen. Men runt de stora mästerskapen är det kanske extra intensivt. Det vi ska öppna idag är alltså ett startpaket med Paninis VM-bilder. Startpaketet som jag öppnar innehåller 8 paket och ett album. Det här är den silvriga varianten av album. Det här albumet har plats för nummer... Nu ska vi se... Nummer 0 till... ...639 här nere. I mitten sitter en affisch som man kan ta ut och sätta Superstar stickers på. Den affischen har jag en uttagen i förväg som vi kan titta på. Den ser ut så här. Kan man alltså ta ut den och fästa sina stickers på. Och så till exempel vika ihop den igen och stoppa den i albumet. Eller sätta den på väggen. På baksidan av den affischen finns också spelschemat, tror jag att det är. Så, det var albumet. Då ska vi ta en titt på stickerspaketen då. Det är såklart huvudsaken. Jag river själv upp paketen. Men jag känner lite bättre då tycker jag, så att jag inte riskerar att klippa sönder klisterbilderna. Första paketet. Fick vi en logo där. Kroatien tror jag. Kommer tredje paketet. Oj. Ska vi se, 5 paket kvar. Så här kommer det fjärde paketet. Femte paketet kommer här. Som ni säkert vet så varierar det vilka bilder man får i olika paket. Så det kan ha på de här 8 paketen kan man ha tur och få mycket glansigt och så. Eller så kan man ha lite mindre tur och få flest vanliga som jag har fått hittills på de här packen. Men för att bygga albumet behöver man ju alla stickers. Och här fick vi en riktig fullträff. Superstar sticker nummer P1. Lionel Messi. Riktigt rolig sticker att få såklart. Har vi fått en glansig och en superstar sticker hittills. Och en hel hög med vanliga. De vanliga är ju de flesta i albumet, så det är ju de man behöver flesta av såklart. Fick vi en logo till här, Nigeria. Två paket kvar.
Kul lagbilden på Brasilien. Där. Och så det sista paketet. Ska vi se vad som kommer här då. Sista här ser ut att vara Xabi Alonso. Riktigt kul. Då ska vi se vad vi fick. Vi fick en Superstar sticker och två stycken glansiga logos samt 37 stycken andra stickers. Tar vi en titt på dem, glansiga och Superstar stickern igen där. Och sådär. Tack så mycket för att ni tittade. Välkomna in till oss på www.coolcard.se. Hej då!